IF Stockholm Open 2013 har varit en fantastisk vecka så här långt. Vi har en stor upset i dubben här. Min goda vän och kollega Jonas Björkman har gjort en grym insats så här långt. Han har gått till final här i IF Stockholm Open tillsammans med Robert Lindstedt. De möter i finalen Roger Kireshi, ett tufft par som spelar väldigt aggressivt och spelar väldigt, väldigt bra dubbel. Sen har vi då en grym final i singel mellan Dimitrov och David Ferrer. Ferrer som är världstrea har spelat väldigt bra här i Kungliga hallen. Han gillar underlaget och har vid två tillfällen vänt ett 1-0 underläge sett till vinst. Så att han har visat att han vill vara här och kämpa och har spelat väldigt bra tennis. Sen har vi Grigor Dimitrov som är lite av en minifederer tycker jag. Han har visat prov på några fantastiska slag. Jag tycker att stundtals har han kommit upp i en väldigt, väldigt hög nivå. Och söndagsmatcherna kan man säga, finaldagen, är nog faktiskt det starkaste, bästa och roligaste vi har upplevt här. Först Jonas Björkman, Robert Lindstedt och sen en fantastisk match mellan David Ferrer och Dimitrov.